Ja, de frågeställningarna kommer jag att prata om idag. Så jag tänkte börja med, vem vill du vara? Den listan för mig är lång, så jag kommer bara ta upp 8 av de grejerna. Men då sätter vi igång. Och då den första punkten handlar om att jag skulle vilja vara en bra mamma. Men inte bara en bra mamma, utan en jättebra mamma. Den andra punkten jag känner att jag skulle vilja vara är att vara en fin medmänniska. För mig är det också viktigt att ha en positiv inställning. Att man tänker att glaset är halvfullt istället för halvtomt. Det är också viktigt för mig att man känner tacksamhet, att man stannar upp. Att man inte bara tar saker för givet. För mig är det också viktigt att våga i alla typer av sammanhang. Att man inte hålls tillbaka på grund av att man känner osäker eller att man inte duger. Utan bara köra. Att vara open-minded. Att man är öppen för nya sätt att tänka och se på saker och ting. Att ha ett öppet sinne för allt egentligen. Att vara snäll mot mig själv. Inte vara för hård när jag till exempel gör misstag eller att jag missar saker. Det är också viktigt för mig att fortsätta vara lite galen och att bjuda på mig själv. Att faktiskt ha kul i livet. Jaha, det tänkte jag skulle vara lite kul, men ja, vi får se om det kommer med eller inte. Så, vad skulle jag vilja göra då? Jag skulle vilja fortsätta vara kreativ och hålla på med skapande på något sätt i kommunikationsbranschen. Jag tycker min kreativa sida verkligen kommer fram just när man producerar film. Och jag älskar ju det här med att klippa, filma, skapa stories. Det är ju det här jag vill hålla på med. Att göra videos som väcker känslor hos någon. Alltså förutom att jag helst vill vara bakom kameran såklart. Som avslutande så kommer jag fortsätta drömma. Jag kommer gå mot mina mål. Och jag kommer sikta högt.